Det vi ser är att det kommer nya företag som säga, hoppar över den, den gamla generationen. Mm. Och jag tror att mm. Där har den svenska industriföretagen eh, en, en blåslampa så att säga, som verkligen tvingar dem att göra en omställning mycket snabbare än förut. Välkommen till Kjellander och Björk som idag befinner sig på SSGs öppet hus i Sundsvall. SSG har i över 60 år arbetat för att öka konkurrenskraften för svensk industri. är idag en naturlig knutpunkt där industri, entreprenörer, akademi och samhällsaktörer möts för att diskutera gemensamma utmaningar och möjligheter. Målet är att driva utvecklingen inom produktivitet, säkerhet och hållbarhet. Du som är mer intresserad av de här frågorna kan då förutom att lyssna på det här avsnittet eh, hålla utkik på ssg.se efter en ny konferens om framtidens industri som SSG och Dagens Industri arrangerar 6 november i Stockholm. Eh, vi ska säga det också att det här avsnittet är möjligt tack vare ett samarbete med SSG. Ola, du ska snart få presentera dig, mm. men eh, vi har precis plockat dig från scen och eh, du har pratat samlat och duktigt om att internet tar sig. Det är ingen fluga har Känns det så? Nej, det känns faktiskt som att det här är, vi är precis i början på en väldigt, väldigt intressant utveckling. Mm. Och det Vi vet är att det kommer bara gå snabbare nu och det blir bara roligare saker framöver. Berätta lite grann om vem du är och din bakgrund. Jag är affärs affärsutvecklare på Microsoft och jobbar mot tillverkande industri. Jag brukar säga att mitt jobb är ganska lätt. Jag går ut och berättar för stora svenska industriföretag vad de borde göra, hur de borde tänka och hur de borde agera. Det är ganska lätt. Nu ska vi bara digitalisera, digitalt transformera oss och helt enkelt fortsätta hålla ledningen i världen. Mm. Du pratar om att vi har en svensk tradition av att vilja göra saker riktigt riktigt bra. Det är kanske också är någonting som liksom håller oss tillbaka. Är, mm. det liksom, är, det ett, är det ett finare sätt att säga att svensk industri är lite feg? Inte feg. Svensk industri har alltid legat väldigt, väldigt långt fram i, i, i vad man har klarat av att göra. Alltid legat cutting edge. Det man har är att man är väldigt stolt ingenjörstradition. Mm. Svenska ingenjörer, vi hörde exempel när jag sa att man ibland kan pi vara tre. Mm. Bara, nej, nej, nej. Pi är pi. Det vill säga man, man är väldigt noga med att göra saker och ting rätt. Mm. Man vill säkerställa att allting är verkligen testat till 100% innan man släpper ut det. Och risken är ju då i dagens samhälle att man, man kommer ut med en perfekt produkt för sent. Mm. Det är utvecklingshastighet mot kvalitet. Och Det behöver inte betyda att det är låg kvalitet, men det är att man levererar den över tid. Exakt. Att mm. man faktiskt vågar leverera någonting som inte är helt färdigt mm. utan faktiskt vågar utveckla det över tid. Våga faktiskt samutveckla saker och säga till sina kunder att ja, den här är inte perfekt än. Mm. Men låt oss tillsammans göra den klar så att vi faktiskt får det som ni verkligen vill ha det. När du, när du säger tillsammans där, hur, om man kommer in på, vi har ju hört, vi ser alltifrån, vi kan ta, vi tar liksom, finans, vi ser liksom, etablerade storbanker som samverkar med uh, unga liksom, tech-startups, Norge liksom, vad är det de har, open, brukar du prata om, alltså, Open Banking Platform, MISH. Ja, uh, de är, är det, inte på ish är, där. <laughs> utan... är, det den, är, det, är det den typen av, Samverkan och ekosystem du ser, eller hur... Den känns som den, den är så att säga policystyrd eller regelstyrd. Mm. Men det jag hoppas på att se mer av är ju när man faktiskt ser värdet av att samverka, att man tillsammans i en symbios. och Att din produkt blir bättre när du och jag jobbar tillsammans och det blir också min. Och vår gemensamma kund får en bättre upplevelse. Du sitter ju i en soffa nu på ett företag som heter SSG mm. som pretty much har gjort den där grejen fast kanske mer i konferensrum, mm. sen 50-talet. Är det en så pass viktig komponent? Kan man inte göra själv? Det är ju enklare. Så. Jag tror ju att tiden då man kan göra saker själv och vinna själv är ganska borta. Det är väldigt svårt att i dagens samhälle och i dagens miljö komma ut och faktiskt säga att jag äger hela resan och alla komponenter av resan. Utan konsumenterna och våra kunder kommer förvänta sig mycket mer ekosystem, mm. mycket mer informationsutbyte och att vi faktiskt delar informationen mellan företag. Och jag tror att de som gör det bäst kommer vara de som faktiskt kommer kunna vinna. För det fokuset är lite intressant att bryta i. För mm. tänker man kanske spontant, nu går jag till mig själv här, pratar liksom digital transformering, det är, vår, det är vår verksamhet vi ska förändra. Samtidigt är det så mycket som händer utanför sin verksamhet. Och när vi pratade innan det här mm. tog du upp Volvo Cars, bland annat som ett, jag tycker ett väldigt bra exempel på ett företag som har kommit ganska långt i sin liksom transformeringsresa. Mm. Hur, de, de, de investerar ju också de ju har ju en techfund som liksom investerar i massa startups och flyttat liksom till Silicon mm. Valley. Hur, hur ser du på den balansen, att liksom transformera sig själv eller över liksom hela, vad ska jag säga, hela värdekedjan? Mm. Alltså, jag det som imponerar mest mig med Volvo Cars är hela deras förflyttning i, i, alltså, i, i märkesförflyttningen. Den bilden man har av Volvo, att mm. de kommer från en, en tråkig, säker bil till numera en väldigt cool upplevelse. Ja. De går ju från att sälja så att säga, tråkiga bilar till att sälja känslan av att ha en Volvo och känslan av att liksom, du får en tjänst. Och de gjorde ju en jäkligt häftig grej här nu i LA Mobility Show förra året när de lanserar This is not a car. De åker alltså till en, en av världens största bilmässor utan att ha en bil med sig. Mm, för för att bilen är inte det viktiga. Utan det viktiga är vilka tjänster, vilka möjligheter och vilken upplevelse du får just det. i en Volvo. Och det, det, tror jag är som en, det, det kan man ta med sig. De, de gör en fantastisk transformering där. Det är ganska modigt. Ja, extremt modigt. Ett mönsterbrott. Du gör, eh, innan du satte dig och pratade med oss här så gjorde du massor med fina poänger i din presentation. Bland annat en och det är svårigheten, eller motståndet, eller oviljan, att man som individ har svårt att förändra sig. Mm. Ofta vill man peka på att någon annan. Så är det mellan Andreas och mig, det är ju han som gör felen. Och jag vill att han ska ändra sig, medan jag är perfekt. Det mm. känner jag ändrar. <laughs> det är samma, ja, jag förstår. Äh, Skämt åsido, varje enskild individ måste ju uppleva att de vill göra det här. Ja. Så det Är inte det någon form av nyckel fram? Hur får man det att funka? Om du vet svaret på det så tar jag gärna och skriver upp det. För det, <laughs> det är ju det som är den stora svårigheten. Hur får vi människor att ändra sig? Tänkte ja. att du skulle leverera det, det är lite kärnfullt och krispigt, Ola. Ja, det tar jag betalt för. Oh shit, ja. <laughs> Nej, men men det, där är, det där är absolut det som är svårast. Och det, det som man tror är den absolut viktigaste möjliggöraren där mm. är att man får ledningen med sig och att det faktiskt är en, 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 en stabil ledning som står kvar och inte som ger upp när det är svårt utan faktiskt fortsätter att trycka det. Mm. Där finns det en, en fin liknelse som man kan göra från historien som du själv också startade. Att Vi förstår att de här skiftena kommer om och om igen. Mm. Elektrifieringen av svensk industri mm. Där byggde vi in all teknik eh, ganska snabbt. Det var rätt dålig stämning i Europa där tidigt 1900-tal. Så vi gjorde det, vi var påskyndade. Mm. Men värdet av det kom inte förrän nästa generations chefer började leda. Mm. Ett mindset-skifte. Kan vi, kan vi inte göra så nu? Hur ska vi göra för att det inte ska behöva vara så nu? Mm. jag, jag... Det är ju svårt, men jag tror att det, där, det vi ser är att det kommer nya företag som säga, hoppar över den, den gamla generationen. Mm. Och jag tror att mm. Där har den svenska industriföretagen eh, en, en blåslampa så att säga, som verkligen tvingar dem att göra en omställning mycket snabbare än förut. Mm. för att Nu går det mycket snabbare. Mm. Du har inte tio år på dig att ställa om och vänta på nya generationers chefer. Du måste få nuvarande generationers chefer att, eh, att ändra sig mm. eller byta ut dem tidigare. Mm. och, och liksom, så, liksom Om vi pratar management ter det här så är det sense of urgency är ju viktigt då för att få känslan och liksom pressa på utvecklingshastigheten. Mm. Jag tror ju ingen av de gamla cheferna, jag tror inte de saknar mod. ligger inte inifrån industrin, det är Absolut stora inte. kapital. Så, här, så det är någonting annat. Är det, är det tankar som inte funkar. Jag tror det, det är kulturen som jag tror är den stora biten här. Det, det är just den här öppenheten som, som saknas. Innan så var ju kunskap sådär makt och ju mer kunskap jag kunde hålla för mig själv desto mer makt hade jag. Mm. Och den sanningen är på väg att försvinna mer och mer. så Nu är det mer en fråga om hur kan jag utveckla kunskap genom att dela den? Hur kan jag göra det både dela den internt och med mina kunder och mina leverantörer och ibland oftare faktiskt nu mer och mer med sina konkurrenter för att skapa en större kaka mm. och skapa en, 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 så att säga en större, större värde för alla inblandade. Mm. Så förtroendet att mm. våga investera i att någon kommer hantera den här informationen bra om vi delar den, mm. är form, det är viktigare än någonsin att liksom mm. kommunicera och, Lita på varandra helt ni, enkelt. Ni ser ju det med hur, hur Microsoft har ändrats och från att mm. liksom, lite grann, vad säger My way or the highway till att nu mm. har vi väldigt mycket mer partnerskap. Mm. Väldigt mycket mer öppenhet, därför vi ser ju att värdet för, för oss och, och för alla våra kunder handlar om att vi måste skapa en öppen en plattform. Mm. Där, där vi faktiskt tillsammans kan skapa mer värde än varje enskild spelare för sig. Är inte, jag tänker att det här också någonstans den liksom, stora svårigheten, är att vi kan ju bara värdera Ta digitaliseringen som exempel här. Den, mm. den går ju bara att värdera liksom utifrån sin nuvarande affärsmodell. Jag tycker jag fick lite så här bra hints av din presentation här när du pratade om Microsofts egen mm. transformation och den, den stora resa som ni är liksom uppe i, upp i. Har du man tänker... om man tar det här liksom industriella paradigmet som vi ändå lever och, och, och tänker i, mm. eh, liksom industrins ledare, hur kan man ha mer av ett ska vi säga, liksom framtidsparadigm? Ja, Det är... En oerhört svår fråga. men det, Jag tror att det är alltså, den kollaborativa kulturen. Vi, mm. måste, vi måste komma till, till en förmåga att, att inte tävla om att hålla kunskapen utan tävla om att ha bäst affärsmodell. Tävla om att faktiskt ha, ha bäst upplevelse för kunderna mm. eller bäst mm. eh, värdeskapande för kunderna. Inte, det, så, de här, när du kunde ha kunskap eller du kunde köpa dig eh, produktionsmaterial eller du kunde köpa dig datakraft. Det kan alla göra numera. Så Nu handlar det mycket mer om att- hur kan vi skapa mer värde för våra kunder så att kunderna uppskattar oss mer för det vi faktiskt levererar till dem. Mm. Där har du, ju, tycker jag, någon form av centralt tema om det du har pratat, i det du har pratat innan. Mm. Eh, upplevelsen. Det är inte produkten, det är vad produkten gör som är grejen. Eh, men vi leker med tanken att man är en bit ner i värdekedjan. Du levererar någonting eh, som ska bli någonting. Du då, då kanske aldrig ens förstått kunden. Så hur ska intuitionen på ett styrmöte, mm. där man ska göra en basprodukt som ska bli någonting knepigt förädlat som man inte förstår. Hur ska intuitionen vara att man ska starta kundens behov och mm. beteende där? Ser du. Det finns ju en jättefin gammal story om den här muraren som, som blir frågad vad han, vad han gör för någonting. Och han säger att jag, jag sätter ihop murstenar och sen så fortsätter det nästa som sätter ihop en mur mm. och den sista som bygger en katedral. Mm. Men någonstans, så, även en katedral har ju byggstenar i sig och kan du få den som tillverkar byggstenarna eller som gör murstenarna, att förstå att det här är inte bara en mursten, det här är en del av en katedral. Mm. Då har du ju samma tänk hela vägen att det här är inte en sten. Mm. Det här är, det här är liksom tornet på vänstra sidan av mm. den stora katedralen. Det, det, det är dit vi måste komma och förstå att jag, jag tillhör ett, en, en, ett ekosystem mm. som, som skapar ett stort värde och min del i det här ekosystemet är jätteviktigt. Mm. Hur ser man om man tänker där då? För, för Mats nämner liksom kundens behov mm. eh, och jag tänker utifrån Microsofts perspektiv, för det är också så att Uh, jag tänker ledningen för en industri kommer liksom aldrig gissa när man ska ta, liksom, ta beslut kring investeringar mm. och kundernas behov är ju någonting som verkligen känns uh, vad ska jag säga, dy dynamiskt och liksom ständig förändring. Mm. Uh, vad, kan man liksom, vad kan man hålla sig vid i den här uh, förändringen ändå med allt annat som förändras? Är med på? Det jag tror du måste hålla dig i är att du kommer aldrig kunna ta ett beslut som håller i fem år. Du måste ta ett beslut som du kan anpassa efter de förändringar som sker varje kvartal. Så Du måste ta beslut som inte låser in dig. Öppna beslut. Du måste ta beslut som gör att du har möjligheter och att du kan använda data. Du kan bli datadriven och reagera snabbare än konkurrenterna. Mm. Mitt svar på det, då, eller min sammanfattning i ett ord på det som kommer lite grann från vad jag själv kommer ifrån, IT är ju då alltså agil. Att du försöker göra, du, du delar upp verkligheten i mindre sjok mm. så att du kan styra vid fler punkter kort sagt. Mm. Är det svaret fram också för industrin? Ser du? Jag, jag gillar ju ordet agil. Det har en positiv klang. Mm. Jag hade en jättekul diskussion med, med en, en CIO när jag sa att du borde låta dina utvecklare gå ut på molnet och, och faktiskt få leka. Mm. Men Vad kommer det kosta då? Men Vad kommer det kosta om de inte gör det? Mm. Och det är skönt att jag sa inte det sista ordet. han, han, han sa tänkte och så bara, vänta nu här. Tänk om de inte gör det här? Tänk om de inte går ut och testa. Tänk om de inte är agila? Och, och lite Tänk om jag berättar för dem vad de ska göra i, i, i sex månader? Det kommer inte funka. Mm. De är ju smartare tillsammans än vad, vad jag är. Och han insåg det själv. Mm. Och Just det här att, Shit, vad kommer det kosta om jag inte låter dem leka? Mm. Den var ju en fantastisk upplevelse. för Då fick ju den här agila tanken hos honom att äh, verkligen att lossna. Att komma från honom dessutom. Exakt. Ja, men, och det, det var jättekul. Den här, den här leken då, som man håller på, för där, där hittar man ju grejer. Där, det är där hittar man liksom, kanske kundvärden eller nya affärsmodeller, vad det nu kan tänkas vara. Mm. Eh, hur, hur ska man ta leken till ett snabbare allvar, om vi säger så? Och skala upp för att hinna med i den här hastighetståget. Äh, äh, Börja litet. Ja. Alltså, jag tror att det stora problemet vi har i industrin är att, eh, okej, okay, ska vi göra någonting nytt, så, så, vi är vana vid att vi ska köpa en ny mark, vi ska investera 5 miljarder i en stor fabrik och så tar det 10 år innan vi är klara. Det, det funkar inte. Låt dem istället lägga 6 veckor på att testa någonting mm. i tre sprintar. Och låt dem se som att vi behöver inte bygga en infrastruktur. Vi kan börja med det vi har. Och Är det inte perfekt? men Gör det inte perfekt. De testade. Funkar det med det vi har? Ger det oss 5% till? Bra. Vi behöver inte vara 100% förbättring mm. varje gång. Man måste våga börja med små steg, men ha en tydlighet och att vi har en plan för hur ska det ska se ut när det är klart. Mm. Hur ska det här kunna skala globalt? Hur blir litet större sen då? Då, då du kommer jag från ett företag som säljer fantastiska lösningar för att använda molnet för att skala. Mm. Och, men någonstans idag så är det, det, den största fördelen med molnet är just att den är flexibel. Mm. Om du behöver mer datakraft än NASA, då får du det. Behöver du det 20 minuter så får du det 20 minuter. Behöver du det för 20 år så får du det 20 år. Men du behöver inte betala för mer än du använder. Så att du har ju möjlighet att skala precis när du faktiskt ser affärsvärdet för det. Mm. Jag eh, fiskade där efter en slide som du hade <laughs> efter att eh, starta litet men tänk stort. Ja, Och Det, det, är, ju extra måste jag, och det är just det att tänker du inte stort mm. så är risken... Jag har en av mina eh, kunder jag jobb med som, som hade 27 stycken såna här proof of concepts. Mm. Ingen av dem var skalbara och ingen av dem pratade med varandra. Mm. Det vill säga man hade i, i mina ögon kastat bort Eh, investeringar på 27 små projekt. Mm. Därför att man hade inte tänkt stort. Man hade gjort en, en sak rätt om man började litet. Mm. Men om du börjar litet så måste du också tänka stort så du kan fortsätta. Mm. och sen då, Den sista sliden då som brukar komma efter här är ju att spring fort. Mm. Om, du, om du har möjlighet att springa fort så kan du fort göra fel och så kan du lägga ner det innan det har tagit lång tid. och Går det bra då kan du springa fort och så kan du få ut värdet snabbt. Vi hamnar ofta i en där svenska industriföretag vill utvärdera. Mm. Och då lägger man gärna 3-6 månader på att men hur bra är det mm. är. det 92,4% eller är det 92,7%? Det måste vi diskutera tycker många. Mm. Och då säger jag, det spelar ingen roll, det är bra. Optimera det över tid, men fortsätt. Mm. Och det, någonstans tänker jag att storbolagen har insett här också att det inte är störst eller minst utan liksom, precis som du säger snabbast. Ja. I det här. Vilken, vad ser du, vad ser du liksom för vi pratar om en förvandling och en transformation. Vad ser du för endgame här för, för industrin? Vad, vad är vi ska, vad, vad ska vart ska vi? vi? Vart ska vi? Mm. Ja, det, det finns ju så att någon, en färdig endgame, utan det kommer helt att vara en, en, en förändring. Och jag tror att den, den stora förändringen är att vi, vi behöver ju bli datadrivna. Vi, vi pratar om elektricitet exempelvis. När det kom så var det speciellt. Vad ska vi göra med den? Vi hittade på massa konstiga saker. Som, vad, vad kan vi elektrifiera? Mm. Nu är det en del av vår, vårt liv. Vi, vi klarar oss inte mer än uh, några timmar eftersom batteriet inte håller så länge. AI kommer att bli samma sak. Just mm. nu så springer vi runt och letar. Vad kan vi göra med AI? Vad, vad, uh, hur kan vi använda det på ett smart sätt? Det vi kommer se framöver är att AI blir som elektricitet. Det ju en självklarhet. Mm. Och det är dit vi kommer att vi, vi kommer hamna i en sits där vi blir datadrivna. Vi kommer ha uh, artificiell intelligens som kommer förbättra det mänskliga beslutsfattandet. Mm. Det vill säga, du som person kommer att bli smartare därför att du har en AI som hjälper dig i allting. Du kommer att bli snabbare och du kommer fortfarande behövas. Därför att AI är fortfarande AI och vi kommer fortfarande behöva människor som, som gör upplevelser bättre, som gör leveranser bättre. Mm. Tillbaka till kulturen eller fram till kulturen. Mm. Där, där gör du väldigt många starka och tydliga poänger i din presentation. Mm. Jag ska summera det väldigt snällt här för, för poddlyssnarna. Det handlar om kultur. Eh, när man då ska komma in i ett industriellt paradigm med, med exakthet, eh, ingenjörskap, sjukt viktigt, kompetens, mm. Mm. allt det där som finns från industrin. Och så, pratar man för ogrundat visionärt, det vill mm. säga man blir, nu jag snuffar, mm. knepig. Mm. Det måste ju behöva hända ganska ofta nu då, om mm. vi ska öka hastigheten, om vi ska tänka tillräckligt stort. Det är ju alltså det är jätte, jätteviktigt, om jag någonstans kollar du på vad Elon Musk gör exempelvis, som är, jag, det jag hör honom ibland säga är väldigt knepiga saker, mm. men han är också samtidigt väldigt visionär. Mm. Och det, det vi behöver är, ju, eh, ibland behöver jag översättare. Eh, jag har vissa en av mina kunder som jag jobbar med som eh, han ligger alltid tre år före. Mm. Problemet är att de andra förstår inte vad han säger. Nej. Så vi behöver en översättare i mitten. Mm. Jag brukar säga, när du är ute och springer så är det jättebra att ha en person framför dig, en meter framför dig. Tre och en halv, fyra meter bort så blir det jättejobbigt. Mm. Och Det är lite där vi behöver hitta folk då som kan översätta de här knepiga personerna som är väldigt eh, svårförstådda mm. till, okay, vad betyder det här för mig? Mm. Vad kan jag göra på måndag? Och har vi lärt oss något om vi tänker, vi gillar ju verkligen, liksom, Mats, det historiska perspektivet och vad vi kan lära oss. Och det är ju väldigt digitaliseringen, man använder ju väldigt tacksamt liksom, ja, industrialiseringen och det vi hade tidigare. Och blickar man tillbaka vad som hände där, var det faktiskt så att den här kom ju riktigt, liksom inte riktigt igång förrän ska vi säga, den nuvarande ledningen liksom avgick. För man rent liksom, per intuition, och vi ska prata det, sponsrade liksom initiativ som byggde på liksom häst och ja, kan vi vänta oss samma sak här? Alltså att kulturförändringen faktiskt inte kan ske på, på, i, i stor skala förrän nästa generation? Jag har, mer, jag har en positiv syn. Jag, jag tycker mig se att många av de här storcheferna jag träffar, de, de har insett det här. Och Jag tror att det, det är en stor skillnad också att det här drabbar våra barn så hårt. Med min sjuåring och nioåring, de har ju vuxit upp med både AI och som instant på ett helt annat mm. sätt. Och det innebär att jag får ju, jag tror att nuvarande generationens chefer ser ju det här via sina barn och barnbarn mer direkt. Så att jag tror att de, de drabbas och, och kommer till insikt den vägen på ett sätt som kanske inte min farfar gjorde eh, på den tiden. Och det är ju hoppfullt då för svensk industri. Vi är inne i någon form av, har eh, haft ett bra och kring kultur och inne i avrundning, nu ska jag lägga ord i, i mun på en tidigare poddgäst och liksom eller eh, para parafrasera. Arkan Fartos som har föreläst väldigt mycket runt om i Sverige, jätteduktig på att beskriva framtid. Han sa lite spetsigt till oss att Nej, men, det, här är, det här är inte ett sånt där skifte som vi, vi insinuerar att det är. Ja, neolitiska perioden, jordbruk, ett skifte, mm. industrialiseringen ett skifte, och nu kommer det nytt, det här med internet och den grejen. Eh, nej, det här är en informationsrevolution. Mm. Titta på vad som... Så, så han gjorde en annan typ av liknelse. Eh, väldigt många saker som jag tycker att du pratar om i din presentation, som om jag förstår att jag bygger en katedral, det bygger på att man har rätt information i rätt mm. tid. Eh, är här en, ska vi titta på det så istället? Ska vi titta på det som en informationsrevolution? Det är ju det, men någonstans, om jag kommer ihåg rätt nu, så de senaste två åren har över 90% av all världsinformationen tillverkats. Alltså, det så här, mm. vi, vi tillverkar exponentiellt mer information varje, varje minut. Och vi har knappt börjat. Och vi har knappt börjat. Mm. Och men någonstans, det vi vet är att det, det blir bara mer och mer information. Mm. Vi har bara mer och mer sorteringsproblem. Så jag tror att det, det är absolut en informationsrevolution. Det är ett helt, helt ny värld. Vi ser inte skogen för att det är, liksom, det är sju Amazonas i vägen. Mm. Det, är så, det, det är så mycket det är så mycket träd så vi vet inte vad vi ska göra. Overload. Det är en mm. overload och det är, där, det är där vi kommer behöva bland annat AI för att hitta vad är viktigt. Yes. Så att han har absolut rätt. Att, vi är lite cred här. I ett, ska ett, ja, ja. Vi experimenterar mycket, Andreas. Ett experiment som vi funderar mycket på nu det är om vi ska försöka få ihop någonting under året. Det här året är industri och digital, liksom, mötet där är fokus. Ett annat fokus vi har det är att vi ska försöka få till lite historier från mm. framtiden. Så nu, Ola, ingen press. Skulle vi vilja att du beskrev ett, ett, liksom ett favorit-2030 som vi ska klippa ihop till något snyggt sen efteråt? 2030, ja det precis. Det, man kan bara göra bort sig i såna här tillfällen har jag lärt mig. Kötta nu. 2030, jag hoppas att vi har optimerat resandet så att det går snabbare, och smidigare och enklare. Mm. För att jag är ju då, redan idag känner att jag inte orkar vänta på restid. Mm. För att det ger mig inte så mycket värde längre. Men däremot så tror jag att vi kommer att ha ännu mer behov av resor. Vi kommer att ha ännu mer behov av informationsutbyte. Jag tror att vi kommer att ha ännu bättre möjligheter att, att interagera även utan att behöva resa. Men jag tror att vi kommer att ha en, ja, mycket mer rörelser. Och logistik kommer att behöva utvecklas enormt. Så kan vi hoppas på lite Star Trek-möjligheter att bima saker. Mm. Med Microsoft med här då? på något sätt. Ja, det är ju Någonstans som man vill säga att Microsoft satsar på tre saker. Det är quantum computing, vilket verkligen kommer att vara en cool grej då. Vi har ju mycket mixed reality, som mm. mycket hologram och grejer som är äckligt häftigt. Och sen då AI är de tre stora teman som, som vi driver hela vår utveckling på. Mm. Och, så att jag tror 2030 kommer du verkligen se de häftiga sakerna där. Coolt. Förhoppningsvis. Visst, vi ställer ju samma fråga till alla våra gäster och vi får alltid helt skilda svar. Det är en ganska löjlig fråga. Du hörde den här innan. Ja. Hur stor är digitaliseringen? Alltså det, jag ser ingen slut på den, och det, är för att det, det är en exponentiell ökning av, av all information och då gäller det bara att vi, vi följer med. Och jag, jag tror att det här, är, det här är en mycket större förändring än någon annan av de tidigare industriella revolutionerna. Bra svar. Mycket bra. Det var un, visst var det unikt? Ja, det är det. Oändligare i många. Ja. Ja, det, och det... ja, precis. Men sen i resonemanget, där var det liksom 70 personer har svarat, det är ingen som har sagt, ah. jo det är en som har sagt, nej ah, men det där är väl ingenting. En fluga, <laughs> en fluga <jag> <laughs> ja. Ja. Grymt, Ola, stort tack, stort tack. För att du var gäst i Kjellander Björk. Härligt. Tack så mycket, en applåd, en applåd för Ola. Applåd. Glöm inte ska jag säga, också att hålla utkik efter den här konferensen om framtidens industri som SSG då arrangerar tillsammans med Dagens Industri 6 november i Stockholm. Och mer om info om det, det kommer att dyka upp på ssg.se. Tack för att du har lyssnat.